Den 18-åriga Julia Bajceva kliver nu troligen fram som Bulgariens främsta efter alla de stora namn som passerat revy under årens lopp. Hon leder tävlingen efter två omgångar tillsammans med ryskan Oksana Skaldina som vi ska få se så småningom. Och mellan de två plus Timoshenko. Sovjet väntar vi oss ikväll en fantastisk kamp. Där har hon en liten miss när hon fångar bollen. Den studsar ner i golvet. Men tänk ändå fortfarande på att det här är kvalificeringen för den stora individuella finalen imorgon. Om man gör ett och annat misstag idag men ändå hankar sig med så är det en helt ny tävling. Det handlar om imorgon, den viktigaste för de individuella gymnasterna. Fascinerande med den här flickan är hennes otroliga balans. Balans är ett moment som måste ingå i de här programmen. Och man måste se det väldigt tydligt. Man måste hålla balansen upp på tå. Skön musik. Ackompanjerad av Brahms uppnår Bajceva 9,8 i sin bollövning och har 29,55, vilket är bäst så här långt.